42,45, diagonalen på en kvadratisk lekplats är 56 meter, beräkna omkretsen och arean. Så om vi gör här kvadratiskt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, okej. 1, 2, 3, så det här är kvadratiskt då, säger vi. Och det måste vara x här och x här också. Och diagonalen är nästan samma som vi har gjort innan i 42, 44. Det här är 56. Och vi pratar om meter. För att räkna arean, då behöver vi x upphöjt till 2. Om räkna omkretsen behöver vi 4 stycken x. Då behöver vi en x upphöjt till 2 och x. Det behöver vi. Okej, okay, då har vi x upphöjt till 2, addera med x upphöjt till 2, är lika med 56 upphöjt till 2. Då har vi 2x upphöjt till 2 är lika med 56 upphöjt till 2. Vi kan räkna den redan. 56 upphöjt till 2 är 3136. Dividerar med 2, dividerar med 2. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med. Dividerar med 2 där. Så har vi 1568. 1568 kvadratmeter. Så arean här är 1568 kvadratmeter. Där vi ruten ur till båda. Så har vi x är lika med. Där vi ruten ur 1568. Hoppas jag att det är 68. Det är lite svårt att se. Är lika med. Och det är inte exakt. Så har jag ungefär, vad blir det? Ja, jag ska skriva först exakta. Ruten är 1568 meter eller ungefär 40 eller 39,6 i alla fall meter. Men här i omkretsen använder jag det exakta. Så 1568 meter för jag 4 multiplicerar med ruten ur 1568. Så blir det ungefär 158 meter.